Är det här nere som heter? Anders från Tapwell. Just det, så är det. Anders Dorothea Mill, hon gör det så enkelt och ser så häftigt ut. Vad känner du som ägare? Ja, hon är ju fantastisk. Hon rör sig på ett väldigt fint sätt. Och lugn och fin och snäll. Så bara tacka Pernilla och Reja i stallet. De gör ett fantastiskt jobb med henne. Och Örjan självklart också. Mm. Jag pratade med Reja inför tävlingarna idag och han håller ju henne så där riktigt högt. Vad säger han till dig nere i stallet? Ja, han säger inte så mycket, men man får ju... Ibland kan man få någon kommentar att hon är bra. Ja. Men sen, ja, han säger inte så mycket mer. Nej, och så får du det bekräftat sen här. Sättet som hon vinner på idag till exempel. Ja, det var ju väldigt skönt. Nu kommer hon ju till ledningen ganska fort. Så det var ju tacksamt också. Vad drömmer man om? Ja, jag vet inte. Det är bara kul att ha en starttest och få känna det här pirret innan. Så får vi se hur långt det bär, så att säga. Känslan är att det kan bära en bra bit. Ja, det har ju börjat bra då. Så vi får se helt enkelt här. Jag håller tummarna att de får vara frisk och kry. Och grattis, Anders. Ja, tack så hemskt mycket.